Ja, är kaptenen nöjd över 2-0-segern? Ja, jag är nöjd över hur han såg som matchen utvecklades. Jag hade faktiskt hoppats på fler mål av oss. Vi började se en målskillnad. Ja, verkligen. Men de var duktiga kanal 5, så att... Men jag tror att det var rättvist. Vi hade flest chanser.